Januari 2021. Kära betraktare. När du läser det här brevet så har det gått många månader sedan sist. Inte för att jag ville det, utan för att jag verkligen behövde. Jag behövde tid och rum för mig själv. För att låta nya idéer växa fram. Och för att låta kreativiteten blomstra. Att skapa på rutin har aldrig varit min grej riktigt. Och kommer aldrig att bli så heller. För det är i frihet som jag lever och skapar som allra bäst. Det är där som jag finner glädje och skapar med glädje. Det har varit oändligt med skaparglädje sedan vi sist hördes. Jag kastade mig raklång ut i ett fotoprojekt som jag har det här året och som tar upp all vaken tid. Och jag älskar det. Årstidsdrottningarna heter projektet och jag kombinerar min kärlek för årstiderna och sagornas värld. Där väcker jag vinterns, vårens, sommarens och höstens drottning till liv med hjälp av min kamera och min fantasi. Alltså jag är så glad att jag hann fotografera vinterns drottning innan de började röja hela skogen bakom på barrträd. Alltså jag förstår ju att de måste göra det. Men det är så sad också på ett sätt för att det är en av mina favoritvyer. Att titta dit bort mot ladan med skogen som var där bakom och den här slingrande grusvägen med liksom den här hagen bredvid och så skogen bakom. Alltså ja, mina ögon har alltid dragits dit och nu är den typ borta. De har faktiskt sparat lite lövträd, vilket jag är väldigt glad över, så det är inte helt kallt där borta, men det är ändå sådär skogen. Sen när vi hördes sist så har det hänt jättemycket. Jag har det absolut största som har hänt, förutom det här årstidsdrottningarna-projektet som jag gör, är att jag har börjat sy. Manuell fokus. Aj. Fuck alltså. Trampa på en nål. Det är alltid så här i det här rummet. Så fort, alltså jag tappar så mycket nålar överallt. Jag tror att jag har koll, men jag har inte koll för 5 öre. Det är mina fötter. Jag borde ha tofflor här inne. Sen mitten på januari så har jag alltså sytt 9 stycken klänningar, en mantel, ett förkläde och 5 stycken mindre syprojekt som typ så här tygpåse, nåldyna. Också gjort om min strykbräda som är här under för att den hade ett fruktansvärt äckligt mönster innan. Men bland annat så har jag sytt den här rutiga klänningen som jag har på mig. En liten puffig dröm med jättevid kjol. Den här har jag sytt också. Och nu håller jag på. Här har vi ett tyg som jag funderar på om jag ska sy någonting av. Det är liksom ett lite rosa rutigt så den plockade jag fram för att kika lite på den. Men det jag håller på med nu är att jag syr en ungefär likadan klänning som den jag har på mig. En likadan modell liksom, men i ett annat tyg. Så jag har nålat follen här längst ner på kjolen nu så att jag ska sy upp den i övrigt så är den typ klar. Jag ska också klippa av lite trådar som sticker ut från den. Men det är en vit superflowy kjol. Och alla de här har fickor på sig, vilket är helt fantastiskt. Och lite fluffiga ärmar och lite sådär. Älskar! Min arbetsplats ser ut som den bör. När man är mitt uppe i någonting. Men jag kanske borde plocka undan lite så man får lite utrymme. Grejer här. Elin! En svart jävla banan. Nej, så att jag har varit busy kan man säga. Jag har sytt som en galning och det roliga är att det är inte så att jag har börjat sy för första gången nu 2021 utan jag började sy 2014 i samband med att jag skulle på min absolut första medeltidsvecka. Och jag sydde men jag har sytt många medeltidsklänningar men jag har liksom inte haft samma känsla när jag gjort dem som jag haft som när jag sytt nu, och det förklarar väl varför jag alltid paniksydde liksom en vecka innan medeltidsveckan varje år, för att
jag tyckte liksom inte att själva processen i sig var så himla kul. Alltså jag ville ju bara ha fina klänningar. Jag har liksom alltid drömt om att ha så här sagoklänningar på mig ända sedan jag var liten. Och så att sömnaden för mig fram tills början av det här året har bara varit att det är en sträcka som jag måste, liksom en ressträcka som jag måste ta mig förbi för att nå de här kreationerna som jag vill gå omkring och bära och sådär. Medans nu, jag vet faktiskt inte riktigt vad det är som har hänt exakt. Jag tror att det är att jag har tagit lite paus från YouTube som har gjort att jag har liksom fått mer tid till att skapa något annat. För man tänker inte på hur mycket tid det faktiskt går åt till att skapa film. Det är ju inte bara att ställa upp en kamera och så filmar man, utan det är ju, för mig handlar det jättemycket om att jag vill ha en idé och att jag planerar att jag filmar, och att när jag filmar så är det väldigt mycket fokus på att jag vill ha en bra story. Det är liksom, jag filmar inte bara slumpartat, utan det är noga genomtänkt i alla videos jag gör, att så här, saker ska hända i en viss ordning och att inledningen ska vara på ett speciellt sätt och att det ska vara en specifik stämning och det ska vara specifik musik till, redigering och allting. Det tar jättemycket tid, och genom att inte ha filmat så har det lösgjort en massa tid som jag bara kan hänge mig åt någonting annat. Och jag måste verkligen säga att det här är första gången sedan jag upptäckte just video och YouTube som jag känner den här enorma liksom passionen för någonting som är relativt i alla fall nytt för mig. Förutom att jag syr jättemycket nu så kan jag också känna att jag har återfått en nykärlek till att fota också. Jag har liksom, när jag filmar så känner jag alltid att jag inte hinner fota och då får jag dåligt samvete över det, och när jag fotar så hinner jag inte filma och då får jag dåligt samvete över det, och så är det en konstant battle dem emellan, för jag kan inte göra båda samtidigt. Men jag tänker att det här är väl någonting i mitt liv som jag bara måste acceptera, att så här, det är sån här jag är. Jag kan inte hålla på med flera saker samtidigt. Jag kan inte jobba med saker parallellt, utan för mig är det 100% fokus på en sak i taget, oavsett vad det handlar om. Det är bara en sån himla fantastisk känsla att så här, inte vilja göra någonting annat. Att vara så alltså inte prestationsinriktat för 5 öre, utan det är bara själva skapandet i sig som är så himla härligt. Alltså det är klart att jag är jätteglad över att det blir fina klänningar när jag syr dem, men det är inte det som är det viktiga, utan det är bara det är så häftigt. Jag vet inte, jag ska förklara, men det är bara känslan av att man är så nyfiken och så himla taggad på själva den här grejen, att man tar någonting som typ är nästan ingenting och alltså någonting som ett plagg då kommer till liv under ens händer liksom. Och man vet aldrig. Det är som för varje nytt tyg jag tar upp så har jag ingen aning om vad det är jag kommer sy för någonting. Det är liksom det är en överraskning varje gång, och det är en sån himla känsla. Och den här känslan har jag bara när jag är relativt nybörjare på någonting. Alltså när jag börjar bli kunnig, vilket jag ju så småningom kommer bli på det här också, så får jag såna förväntningar på mig själv. För då vet jag vad jag är kapabel till. Så då kommer förväntningarna och då kommer prestationsångesten, och det ska vi inte tänka på nu. Utan nu syr vi den här follen och är glada och nöjda med livet. Stryka till den här follen som jag har sytt upp på kjolen. Sen är den klar och jag kan gå ut och terrorisera Filip lite som är ute och klipper gräsmattan.
vårt äppelträd i år. Det var ju liksom ett fluffigt jäkla moln förra året liksom. Men nu så är det grönska istället. Vilket är också jättefint, men... Alltså jag är jättenöjd med den här. Förutom det som är jobbigt med vitt som jag inte har tänkt på i och med att jag inte har sytt egentligen någonting i helvitt innan är att det blir så genomskinligt. Så att jag brukar alltid så här på insidan göra en liten kant, säger urringningen. Bara för att det blir snyggast då. Men jag inser att den kanten syns igenom och det gör den på baksidan också. Man ser vart jag har klippt liksom. Så egentligen så kanske jag hade behövt göra den helfodrad i toppen. Vilket blir lite varmt tänker jag på sommaren. Och jag hade inte så mycket tyg att det räckte heller. För att jag har just det här tyget som jag har sytt den här klänningen med. Hittade jag på second hand. Och det är linne by the way. Vilket är så himla sjukt för att jag tror inte att den personen som satte priset på den här i second hand butiken visste att det var linne, för det kändes lite, alltså till och med jag var lite osäker när, eller till och med men jag var osäker när jag stod där och hittade det, för det kändes så himla plastigt, alltså linnen när det är otvättat är ju så himla hårt och strävt liksom, så det kändes inte alls som något trevligt tyg liksom. Och jag tyckte ändå att det såg ut som linne så att jag tog hem det och tvättade det och det var ju linne, vilket är jätteskönt när det är tvättat. Men det jag skulle komma fram till var i alla fall att 4,5 meter för 40 kronor. Just saying. Så himla sjukt. Och det räckte precis 4,5 meter till en hel cirkelkjol med den här toppen och de här ärmarna, fickor och att jag också sydde fel en gång. Så att jag blev av med lite typ på det. Vilken underbar dag alltså. Jag kände mig skittrött i morse när jag vaknade och tänkte att idag kommer det inte få mycket, alltså jag kommer inte få någonting gjort typ. Men sen så tänkte jag att jag går ut och tar en bild i alla fall. Och en bild blev fler bilder som blev att jag började filma till min kurs som jag inte har filmat till på x antal veckor nu. Det blev en väldigt produktiv dag helt plötsligt. Alltså att jag filmade klart ett helt avsnitt till, jag håller på att filma en självporträttskurs och jag började med den i januari kanske och tänkte att den skulle vara klar till mars, men det har varit lite svårt så här att både
filmakurs samtidigt som jag ska göra mitt årstidsdrottningar-projekt, samtidigt som jag säljer prints i min shop, samtidigt, ja, det var så mycket på en gång bara. Så att så filmade jag en massa material när det var vinter, och så kände jag bara att det här blir så inaktuellt nu när det liksom börjar bli vår, så då kände jag bara att jag sätter det här på paus, och så filmar jag klart kursen när det är grönt ute, så kan jag både ha lite vintermaterial och lite sommarmaterial, så kommer den aldrig bli inaktuell, istället för att det finns lite från varje årstid typ. En av de jobbigaste sakerna med att skapa en kurs är att jag känner att när jag filmar behind the scenes material till någonting, så måste bilderna som blir av det bli liksom perfekta. För att det är ingen kul att visa behind the scenes material på bilder som är lite så här halvtråkiga. Och man vet ju aldrig innan i en fotografering om det kommer bli bra eller inte. Så att det är alltid så här innan man börjar. Bara, kommer det här bli någonting? Kommer det här bli intressant att titta på typ? Men de här bilderna blev helt insane. Alltså jag kommer typ spamma på Instagram nu med häggbilder, för att det är fantastiskt. När man tar ut ställningen till hängmattan. Jag köpte ju den här förra året ganska sent. Jag tror att jag köpte den typ på Blocket i mitten av augusti eller någonting sånt där. Och det ska bli skönt typ att ha den. Alltså liksom, det gick jag omkring och saknade någonting att ligga i ute typ hela sommaren. För våran soffa är ute ganska kort, så man kan inte direkt så här slappa ut i soffan liksom. Den här är så himla perfekt. Alltså här kan man ju... Det är så ofattbart liksom. Att vi är här nu. En sak som jag har tänkt på ganska mycket, som inte är apropå någonting i den här videon egentligen, förutom möjligtvis min klänning som jag har på mig. Det känns som att många när man blir äldre, att man typ så här fastnar i en stil som man hade i en viss epok typ i ens liv, och att man har den stilen livet ut. Jag ser inte att det är något dåligt. Jag tycker bara att det är så här intressant typ att när jag tidigare har tänkt på typ gamla tantkläder, så är ju det en specifik stil som är från en specifik tidsera som har varit modern när de var ung, och sen så har de fortfarande den stilen liksom när de blir äldre. Det gäller ju såklart inte alla, men jag har så här funderat på vilken stil som jag kommer fastna i. Det känns som att det är den här stilen. Kanske inte så jättepraktiskt att gå med så här vida kjolar när man är 90 år och gå med relator, men varför inte? I och för sig. Och då undrar jag så här, då när jag blir 80-90 år gammal och går omkring i de här klänningarna, kommer det här vara tantkläder då? Jag vet inte. Jag tycker det är lite intressant att tänka på så här, jag har liksom alltid i mina yngre år typ tänkt att en tantstil är en tantstil, och det är alltid tantstil. Men det kommer ju ändras. Alltså det som jag tycker är tantigt nu kommer inte vara tantigt när jag är tant liksom.
Jag älskar att springa när det regnar för att jag hatar att bli varm. Det är någonting med när alltså, mitt huvud hettar upp som gör att jag inte kan hantera det. Dels så får jag jättemycket huvudvärk av det och dels så är det fruktansvärt jobbigt. Det känns liksom som att huvudet ska explodera typ. Det är liksom bara, nej. Så att jag försöker på sommaren i alla fall att passa på att springa när det regnar ute för att det är så himla... Det är så svalt och det är alltså man känner inte att man blir svettig för att man är redan blöt som det är typ. Och så är det lite som att, jag vet inte, jag gillar ju också så här att bada i regnet och såna här saker så att det är bara nice typ att bli blöt. Jag tror att typ 90% av Sveriges befolkning inte håller med mig nu, men jag tycker det är jättejobbigt när det är varmt på somrarna. Jag kan liksom inte förstå alla som är ute och springer, typ som min sambo, som är ute och springer när det är 30 plus grader ute, mitt på dagen. Alltså jag orkar inte ens stå upp när det är så pass varmt. Så att, ja, jag gillar ju när mina somrar är, men så länge som jag inte är på en badstrand så gillar jag när sommaren är typ runt 23-25 grader kanske. Och ska det vara varmare så måste jag vara vid vatten så att jag kan plaska runt så mycket jag bara kan. För ja, jag minns liksom en av de första gångerna som jag var utomlands när jag och min familj var på Santorini. Och vi gick omkring där och turistade och mitt på dagen. Och det enda jag kunde tänka på var så här: hur kan folk leva och jobba i den här värmen? Och ännu mer nu på senare tid bara, hur kan folk åka på träningsresor till varma länder? Alltså jag fattar inte hur folk gör. Jag måste bara ha någon helt annan så här, vad ska man säga, temperaturjusterare i min kropp som inte funkar i varma temperaturer. Jag trivs jättebra när det är svalt. Men jag skulle nog säga typ att den ultimata temperaturen för att leva ett aktivt liv är 16 grader. För ungefär 1,5 år sedan så köpte jag den här picknickkorgen på en second hand butik. Och jag har tänkt ända sedan dess att jag ska byta ut insidan som är så här knallröd. Det har varit här också men jag har faktiskt redan hunnit ta bort den delen. Så jag tänkte att jag skulle rippa bort allting här inne och så byta insidan till en annan typ av tyg. Så de jag håller på att välja på nu är det här gänget. Så vi har först och främst det här rutiga tyget som jag har gjort en klänning av också. Jag har också gjort om min strykbräda i det här tyget och jag har massor av det kvar. Så då hade jag funderingar på om jag kanske skulle använda det. Dock så tycker jag att det kanske blir lite väl att ha ett mönstrat tyg när själva korgen har så mycket textur i sig. Så att jag är mer inne på att jag ska välja någon av de här. Så vi har dels då ett vitt tyg med lite så här bruna prickar i som är lite grövre. Och sen har vi ett ganska sladdrigt beige tyg med också så här lite färgskiftningar i. Och sist har vi också ett möbeltyg som är helt beige men som också har så här härlig textur i sig. Och jag lutar till att använda det här på grund av att jag tänker att möbeltyg är lite mer hållbart. Och det kommer ju bli väldigt mycket slit och släng med en picknickkorg sådär. Nummer 2 är nog den här, men jag vet inte om jag har tillräckligt mycket utav det. Kanske precis nog om det är så att jag skippar att klä in locket. Vi får se.
Alltså det är precis så att det här stycket jag har är så pass långt att det räcker hela vägen för att få ut en sån här perfekt. Nu har jag en liten påse som inte är så fin på utsidan, men det är den sidan som ska vara mot korgen. Men på insidan däremot så är den väldigt fin. Jag har sytt på en ficka. Det ser ut som en enda lång ficka, men jag har gjort en söm på mitten. Så det är 2 stycken fack så. Och nu så tänkte jag, det här är på långsidan. Jag tänker att jag ska sy på en likadan ficka på andra långsidan också. Fast den funderar på om jag ska lämna som den är, så att jag inte gör en söm på mitten utan det är en full stor ficka helt enkelt. Så som jag har gjort de här fickorna är bara att jag har vikt in kanterna och pressat dem med symaskin. Nu är jag trött. Jag har pressat dem med strykjärn för att de ska hålla sig sådär, så att när jag syr på med symaskin så blir det en väldigt fin kant så här. Så en ficka på varsin långsida, och sen har jag också tyget räckte till ytterligare en lite så här avlång hög ficka som jag tänker att jag ska ha på en kort sida där man kanske kan ha någon typ av bestick eller någonting. Så. Alltså hur bra blev inte det här? Nu ska ni få se hur det blev. Vi ställer upp de här lite så här. Då öppnar vi lite här. Och så öppnar vi lite där. Och så skådar vi rakt ner i en korg som ju ser faktiskt helt sanslöst bra ut just nu. Det gör ju så stor skillnad att få byta färg på vissa saker. Alltså att få bort det här röda, knallröda tyget med gröna typ prickar och rutor på. Och få in det här lite mer neutrala. Och jag bestämde i alla fall för att tyget för det första räckte inte till att jag skulle täcka locket. Och jag tyckte också att det blev typ snyggare att bara ha tyget här inuti. Jag tycker ändå att locken skyddar bra som de gör. Och sen så har jag ju då den lite större fickan här på den här sidan där jag fick plats med 2 stycken träfat. Sen har jag ju den här likadana fickan på andra sidan, men där jag sydde på mitten så att det blev 2 stycken fickor. Och här fick jag plats med lite träbestick, skedar och sånt. Och lite mer om man vill. Och så har jag den här, vi tar ut mina blommor, så har vi den här långa fickan på den här sidan där jag har bestick då. Så det blev toppen. Så jag är så nöjd. Tänk att jag ska visa lite klipp från min födelsedag när vi använde den här. Invigde den, så att säga. When I'm alone and I'm dreaming, after the long day's done, memories of past happy hours bring hope of new joys to come. Dreaming,
the firelight's glow. Sweetheart, I want you to always know. Vad tänker du på? Jag tänker på tårtan. Scheming out plans for the future, dear. Hoping to have and to hold you near. Parting. Hej igen. Det är den 15 juni nu. Vinter har blivit till vår, som har blivit till sommar. Här ute på landet så lunkar livet på som vanligt, helt i sin egen takt. Jag har släppt ut våra katter och de lever sitt allra bästa liv medan jag vandrar runt i trädgården och luktar på blommorna som sakta avlöser varandra. Först plockade jag stora syrenbuketter som fick fylla varenda rum hemma med sin magiska doft. Och nu är det pionerna som en efter en slår ut och vars färger fyller mig med så mycket glädje. Tänk att det är sommar nu. Det går knappt att begripa. Det känns lika overkligt som det alltid gör efter en lång, mörk, kall vinter. Jag hade hunnit glömma bort hur det känns. Den här värmen som låter en gå utan jacka, så att man kan känna vinden som mjukt smeker huden. Jag hade glömt det här ljuset som omger en från första ögonblicket när man vaknar på morgonen och ända fram tills dess att man går och lägger sig. Det här är njutning. Jag hoppas så att du har en fantastisk sommar, fylld av bad, sommarbuketter och picknickar i gräset. För det ska jag. Och vi hörs väl snart. Massor av varma kramar. Elin.